God morgon. God morgon. Nu har äntligen Hannes kommit hit, 12 timmar efter jag kom hit till stugan. Jag har fått hjälp med att packa upp alla grejer, vilket jag tycker är så fruktansvärt tråkigt. Så det har Hannes gjort. Jag har mest kollat i kapp alla avsnitt av Perch Fight. Jag låg lite efter. Det är is typ överallt. What are we gonna do today? Vi ska åka och fiska lite ändå. Vi har fått såna här små tips av folk som säger att det kan vara lite upp på vissa ställen. Så först så tänkte vi älv och sen så tänkte vi sjöarna eller vara stelfrusna. Så vi vet inte riktigt än. Men vi ska åka runt och kolla lite liksom och så får vi se om vi hittar någonting där man eventuellt kan lobba i liksom betet i en liten isficka typ. Så vi provar på det. Du vill inte fiska med den färgen, men jag rigger upp den andra färgen också. Den är brutalt ful. Ja, den på är riktigt. Det. Vem vill fiska röd buk? Orange buk är ännu värre. Mm. Och sen tänker jag att gäddorna kanske inte bryr sig om vad du tycker. Jag bryr mig inte om vad de tycker. Nej, det är klart. Så vi kan börja med din headlight. Du ska köra fluga. Mm, tänkte det. Hoppa. Skulle jag sätta på en tail på den egentligen, tycker Matilda. Men du, vi gör så här att vi tar den långa tången. För jag tänker, då kan vi ju kroka av de fiskarna som har svalt betet och bajsat ut dem. Så även om de är små, liksom, så behöver vi den här tången då, tänker jag. Så här ser situationen ut i Mickelträsk. Ser du den här mörka spotten på isen där? Där ser vi fiska. Jag ska lägga i betet så här. Big Mac bara början och två cheeseburgare. Var det en snygg kamera? Snygg kamera. Matilda-kamera. Jag har aldrig ätit en Big Mac. Nu är vi på väg över en åker här där vi inte riktigt vet om vi får gå, men jag känner att man får nog gå här. Vad tror du, Matilda? Det är i Norrland. Ja, så får man gå vad som helst. Mm. Nästa. Vi har fått gå över några små bäckar, åar, vatten, och här är det ingen is. Så vi har ganska höga förhoppningar. Ja, jag har skämt bort mig själv med att köpa en båt. Jag känner mig inte så förberedd för att behöva gå genom skogar och snår för att komma till fiskevatten där det kanske till och med är is. Men Hannes, han är positiv. Oj, oj, oj. Det här blir kul. Jag tycker jag ser att det är vitt där borta. Men så här är det. Vi valde att åka upp tidigare. Vi visste att det skulle ligga is. Vi ville vara förberedda på att binda flugor, ditten och datten. Jag köpte ett extra bindstäd. Det var ett torrflugbindstäd jag hade köpt. Det förklarar nog ganska mycket hur nördig jag är på mina grejer. Vänta på mig. Det är så att det blir dåliga nyheter på den här. Det ser sjukt vitt ut där ute och vatten är inte så... Jag tror vi får gå tillbaka. Det ser inte så. Luktar bajs gör också. Jättefint. Det var jättefint. Mm. Fint.
Det luktar bajs. Det snöar. Ja, det var ju inte jättegoda nyheter att komma i. Men det ser fint ut. Det här leker garanterat fisk. Definitivt. Men inte nu. Nej, nu ser det nästan bottenfruset ut. Alltså det är nog sjukt coolt ställe om det inte hade varit grisat. Och för att tillägga, det är fortfarande april. Och vi är tidiga. Och vi är medvetna om att vi är tidiga. Men jag tror Hannes är mer mentalt förberedd på att vi är tidiga än vad jag är. Jag tror jag satt på värmevästen och jag dör. Okej, vad gör vi nu? Vi åker hem. Nej, vi gör inte. Vi åker till ett annat ställe. Det känns verkligen så varmt. Om jag drar ur den här... Ja. Den kanske ligger och är på hela tiden liksom. Eller, nej, det borde jag inte göra. Okej, nästa ställe. Det är inte så här grunt. Och det är lite smalare liksom. Det är lite... Ja, precis, lite djupare. Som sagt, det är inte lite grunt. Men det blir ju att vi får gå hela vägen tillbaka till bilen. Ta av oss alla grejer. Sätta oss i bilen. Köra. Parkera. Ta fram alla grejer. Sätta på oss. Ja. Okej, vi går tillbaka. Mm, ja. Vilken panik du fick. Men här är ju knappt is alltså. Det är knappt is. Här är ju fan öppet. Nej, kolla rampen. What? Själva rampen kanske man behöver skotta till. Men annars så är det nog typ... Annars är det lugnt. Det är öppet in där också du. Kasta här då. På bryggan. Vi har hittat över vatten. Jag tror inte det är så bra här kanske. Nej. Men... Jag tror inte det är öppet. Ni tror inte jag heller. Det ligger i Sannes. Ja, det gör det. Jag vet. Vi får gå ut och titta på det. Alltså, isen är ju så tunn. Det är typ som att den har lagt sig i natt. Inte så tjock. Jag provar lite sen. Oj! Han orkade nästan. Men det känns ju som att det liksom har gått en kant där. Som att... Det har fryst på, för det var ju varmare. Det var ju det. Nu skulle man ha flytring. Det är fler personer som har testat på isen. Den är inte tjock liksom. Åh nej! Någon som har tappat sin anka. Nej, en drake är det. Den var fin. Om vi ska spola fram bandet typ två timmar precis, så har vi hittat upp ett vatten. Men det är typ 100 meter tack vare alla fantastiska följare. Där har vi en av dem. Så har jag blivit guidad runt lite i området. Det kanske är, hur brett kan det vara? 40? Ja, 30-40 meter. Hallå! Nej men du! Nej, det var ju skitrevligt. Får jag filma dig? Så här. Det är Conny. Har du fått något? Nej, ingenting idag. Jag tror jag hade på något där nere, men det kommer att vara rätt botten också. Men han hade en när du kom hit eller? Ja, han stod ju väldigt bra där förutom. Mm. Kul. Hannes, ja. Conny. Matilda. Är det varningsvart där nere eller? Ja, det är det. Jag börjar med en liten bulltis 18 cm på ett haspelspö, för jag fryser så mycket av mina händer. Inte just nu, men jag kommer säkert göra det. Var kör du? Ett jerkbait och en fluga. Om det går så blir det fluga. Om det inte går så blir det jerkbait. Jag viktade den här bulltisen lite så att den inte bara går helt ytan. Conny, han kör fluga också. Han kanske hade någonting som drog lite i flugan förut. Men han står på isen. Ropa om du får något! Vad bra! Ja, så nu går vi på äventyr. Hannes, vi ska kasta upp ett vatten. Jag är så taggad.
Den stod precis där den skulle, precis i bakvattnet mot den här lilla isen där. Pop sa det. Och den är ungefär så lång. Wow. Kanske om jag ska ner på de stenarna där. Oj då, titta på den lilla, det är bra med din kvar. Ja, det lär vi göra. Hannes. Det här är så typiskt Hannes beteende. Mm. Jag råkar släppa tillbaka den utan Matilda fick den på film nu. Men då finns ju bara en sak att göra, va? Du kan filma så fiskar jag. Ja, det kan jag göra faktiskt. Det är på tusan nu! Årets första gädda! Den är inte så liten! Nej, och den luktar som en stor! Jag hade nog behövt tången, Hannes. Är det så? Ja. Thank you. You're welcome. Det var helt light. Det var det. Nu vet inte jag om Baltic Pike hade varit bättre, men titta här. Oj, dink dink dink. Vad vill den? Oh, den luktar verkligen som en stor. Ja, det gör den. Kolla. Den var fin. Men wow. De ser så himla orörda ut här. Ja. Den får gå tillbaka med en gång. Den får det, va? För jag fryser. Vi gör så här. Hopp. Åh, vad coolt! Det var roligt det. Det var så himla roligt. Det var... Tack! Det var årets första gädda. Vi har varit ute med Andreas Seger till exempel en gång innan. Och inte ens då har jag fått fisk. Men det brukar jag inte få med Andreas ändå. Men ändå! Ja! Vad roligt! Ska vi fånga en till? Kanske. Kanske. Var stod den någonstans? Rätt in där under isen liksom. Rätt in i lilla bakvattnet, den fickan där. Ja. Oh. Där den skulle stå. Där den skulle stå. Där den skulle stå. Den stod som den skulle helt ja, enkelt. Ja, precis. Men nu måste jag värma mina händer för nu kan jag inte få i kroken. Hejdå! Hejdå! Kittade till max här. Vad är det här? Är det här man ska hänga liksom? Ja. Ja. Grilla abborren på sommaren. Är det abborren? Nu kommer Henning. Han kommer inte på. Nu kommer Henning. Han får inte vara med. Tjena Henning. Henning, du får inte vara med på YouTube. Tjena. Vi blev filmade. Henning, jag skaffar mig fans i Umeå. Vad ska man köra med för grejer här? Spinnare. Det är det så? Nej, men jigg. Vad ska ni fiska för någonting idag då? Gädda. Är det gädda som gäller? Är det ingen abborre här nu eller? Nej. Nej, de kommer senare. Ja. Jajamän. Här ska våra hurricane bli. Det här är stora hurricane bli. Oj! Här ska stora som helst. Hannes fick en gädda där. Och jag fick en gädda där. De stora? Nej. Var de grisiga? Bra, då behöver vi inte bada. Sämst när vi kommer inte lägga ut på det. Ja, jag hoppas, det är drömmen. Men nu, just nu är det YouTube. Jag bor ju där ute, där är massa is och va. Fryser inte du? Nej, det fattas. Han är ju härifrån, han kan inte frysa. Ja, man måste pälsa på. Vi kommer bara vara här uppe, ja. Tror vi. Ja. Försvinner bilen. Hur länge är ni här? 2 månader. Men alltså, idag? Ja, vi kommer tälta här i 2 månader. Det vet vi inte. Var bor ni egentligen?
nere i Göteborg. Oj. Min mamma är från Göteborg. Är det så? Då måste hon vara trevlig. Ja. Skitfiske grabbar. Yes. Skicka upp någon sen då. Ja. Det var ju kul. Ska vi se vem som vinner? Matilda versus Umeborna. Det blir nog Umeborna. Jag tror det. Jag skulle ändå vilja säga att det var mission accomplished idag. Vi fick ju varsin gädda. Vi hittade upp ett vatten. Vi hittade ställen där vi snart kan sätta i båten. Ja, men varför ger ni er då idag, Matilda? Varför slutar ni fiska redan? Jo, det var ju det att vi skulle ju bara ha med oss två spön och göra det lite lätt för oss. Så vi tog ju inte med någon extra taps eller så. Och Hannes fastnade i troligtvis en kätting på botten och slet av en av två Muras Mini som vi har med oss. Så vi tänker att vi åker hem och kanske vinner en fluga istället och det är fredag så kanske lördag, söndag, måndag kan vi få i båten. Skulle jag tro. Om inte du blir uttråkad imorgon då? Få i båten imorgon? Nej, kanske inte. Nej, jag är lite... Man kan nog putta i den, men... Jag är lite redo för båtfiske nu. Jag kanske gör en hamburgare ikväll, eller kyckling, eller något. Mackans kost på Instagram har tipsat mig om väldigt goda såser man kan ha till pommes. Så de håller jag på att gå igenom nu. Kanske blir tomat och basilika ikväll, jag vet inte. Nu åker vi hem. Nästa gång så hoppas jag att vi ses på vattnet. Ha det gött och trevlig Valborg! Fes du? Ah. Ja! Ja!